Knesset presenteras av Fisherman's Friend. Flygplan på väg bort, men vart? Vart egentligen är det där planet på väg? Mitt namn är Carl Molinder och jag är vd för FDAB, produktionsbolaget som producerar Knesset. Jag är värd ikväll, en kväll när vi tillsammans ska se tillbaka på de 15 program som sänds den här våren. Precis som flygplanet vi såg på monitor nu ska vi göra en resa. En resa i Knesset och tittarnas kollektiva medvetande. Se själva som passagerare och mig som er kapten. Följ med tillbaka till säsongens allra första program. Ah! Värsta råtta! Vadå, blev du sådär rädd, Lina, på riktigt? Det är ju superbra TV där. Är det så? Blir du så rädd på riktigt? Det är bara det är en råtta. En värsta råtta. Man ser inte... Men ställ ner den då. Nej, men låt den gå. Nej, jag klarar inte. Nej, men det är ju taskigt. Men jag hoppade sönder alla mina julklappar en gång. Och gick och la mig i tvättstugan dagen innan julafton. Hur gammal var du då? Förra året. Ja, 20, 2 år sedan. Var det? Ja, hallå. Jag blev arg på min farsa en gång och så slängde jag en festisflaska i marken. Som studsade den upp på en, vad hände? På en jättefin spegel som jag hade. Jaha. Förlåt. Nej, jag fick byta till glas, kostade 2000. Och då är det faktiskt stavningen som man bråkar främst om. Det finns de som hävdar att ojara borde stavas med ett å på slutet istället. Alltså ojaro. Men det är alltså inte... Va? Lite o i början. Ojara. Ja, det har vi inte hört än. Men många menar att det skulle vara ojaro. Men det är alltså inte korrekt, utan stavningen skall vara ojara. Ja, då tänkte jag faktiskt ta och berätta om en kille som heter Peter Mell. Peter Mell. När han var i Thailand och var lite på lyktan på kvällen så mötte han råhårda snubbar som var så här proffsdykare som hade hittat ett vrak på 50 meters djup. Det är alltså 10 meter längre än vad sportdykningen som är 40 meter. Och han har aldrig dykt i någonting. Så säger han, ja, jag är värsta proffsdykare. Kan inte jag följa med? Så lyckas han gidda in sig så han får följa med och dyka så här på morgonen helt bakis. Och så bara glider han ner. Aldrig gjort det förut? Ja, aldrig dyker förut. Så han bara får säga sköldpadda, akvariefisk, haj, vrak och hela skiten, du vet. På sitt första dyk. Bara kommer upp helt euforisk. Wow. Då har han direkt att han var värsta losen. Jag vill köra elverket, och det är från Arla. Nej, det kan inte jag. Du får förklara. Nej, elverket, det är inte från SL, det är den här. Nej, men från SL, nej, det är från sågverket. Ett sågverket, det var från SL. Alltså, man är från SL, alltså. Nej, det där är man i Lopö. Lopö, där är Arla. Och så elverket, det är alltså... Ja, just det, just hans enda chans är att kidnappa barnen. Men vad tycker man tysta då? Kommer man kidnappa ungen? Ja, kidnappa, helt vanligt. Kidnappa, du. Ja, ja. Ja, och då kommer snut, då börjar värsta jakten och ska spela alla någon jävla pepp. Jag skulle berätta det, men de berättar hela vad det handlar om. Titta på filmen bara. Det är lika bra, jag spolar tillbaka, vi kollar från början, eller så kan ni... Nej! Ofta är det ju lätt att låta sig bländas av utanpåverket. Men bakom ett tv-program ligger många människors hårda arbete. Kom med mig, bakom kamerorna. Joel Bendrick, bildproducent. För den vanliga tittaren är det ett ord som inte betyder någonting. Men för oss i tv-branschen är bildproducenten inspelningens hjärtfigur. Joel, berätta lite om ditt arbete. Jag sitter inne i kontrollrummet och instruerar kameramännen vad de ska göra och så ser till att rätt sak fastnar på bandet så att vi har något att visa sen. Tack. Jag kommer ihåg en grej som en tjej sa till mig, och då är det är lugnt 10 år sedan, kanske mer. I kön så här, till ett diskotek i Göteborg, så var det en tjej som sa till mig så att jag såg ut lite som den där indiankillen, Vargtass.
Jag vet inte om du har sett Lina, du kanske är för ung. Eller känner du igen honom? Men lite av grav akne. Ja, men det där, det var kanske håret hon menade kanske. Det är därför mycket som jag fortfarande har så här långt hår. För jag tänker ofta på det där. För visst är det väl ändå så att man har svårt att... Jag garvar inte åt din tåg. Om man har en ny pojkvän så där och sen träffar man hans före detta tjejer som man egentligen inte känner, men som man inte liksom älskar på en gång. Men då kan jag känna att jag kan bli så där, eller har varit, nu har jag... Men övertrevlig och liksom verkligen ska fatta. Sarkastiskt. Nej, inte sarkastiskt, utan verkligen försöker vara så här, fatta dem och snacka med dem. Och lite för att visa snubben så här, kolla vilken schysst tjej att man är. Så trevlig. Om någon kommer in typ i samma rum så bara försöker jag, vet inte, jag är nu jävligt taskig, fryser ut bara. Typ låtsas inte om. Nej, låtsas om, jag låtsas om. Aktivt fryser men... ja. En kul grej med Lina är att hon dyker upp i den ena frisyren mer crazy än den tidigare. Ja. Yeah. Vad kallar du den där idag? Catwalk. Min mamma har lärt mig ett, att ingen ska sätta sig på sitt, mitt huvud. Förlåt, jag ska äta den här grejen. Ingen, låt ingen sätta sig på ditt huvud. Nej, det gör ju ont ju. Det var då, om hon inte hade sagt något. Hade du trott att det var helt okej då om hon gjorde det? Vad var det för fel? Förra avsnittet fick jag en influensa som var världens kortaste influensa. Vadå bara? Två timmar. Det bara... Snart jag frisk kunde gå ut och supa i lugn. Om jag skulle få gissa på Patrik så skulle jag säga att du är en kille som inte är så noga med vett och etikett. Har jag rätt? Jag kan mycket om vett och etikett genom min släkt. Jaha, wow. Som är värsta småborgarna. Är du det? Jaha. Säg något du kan. Jag kan allting, hur man... Att man håller upp dörren inför en kärringjävel till exempel. Och sen att man lägger kniv och gaffel så här. Vadå? Men det där syns inte. Berätta, nej, då menar mera. Om man lägger kniv och gaffel så på tallriken, då är man ett färdigt. Ja. Det kan ju bland det finns annat. Olika tecken sådär. Ja. Och sen var det typ ingen mer. Att bli skitfull, är det vett och etikett? Nej, säger Lina. På vett svarar jag ja, och på etikett svarar jag också faktiskt. Du säger ja? Ja, för båda. Hur då? Du får bara motivera dig lite. Ja, det är vettigt att vara full. Och etikett är också full. Glöm det polerade, glöm Svenssonlivet, glöm skepparkrans och Saab. Panelen har blivit punkare. Åtminstone i tillfället, va? Visst kan man säga så? Lördagspunkare. Lördagspunkare. Tova, ni har fått i uppgift att skriva en punktext, eller hur? Ja, den heter "Ger du mig ett jobb så dödar jag dig". Kungen är ett jävla as, jag får aldrig komma på hans kalas. Politiker ska äta skit, de snor bara det som är mitt. Fy fan för alla jävla svennar, deras feta arslen, deras jävla pengar. Ger du mig ett jobb så dödar jag dig. Ger du mig ett jobb så dödar jag dig. Jag skiter i allt, alla skiter i mig. Jag skiter på din bil, jag skiter på din tjej. Nu drar jag från planeten, hej på dig. Ger du mig ett jobb så dödar jag dig. Ger du mig ett jobb så dödar jag dig. Vilket frakt för samhället. Det var ju faktiskt den här killen, Jan Spanan Spanedal, som har skrivit musiken. Och Tova skrev texten och låten heter alltså "Ger mig ett jobb så dödar jag dig", eller hur? Jag blir jättesmickrad. Håll i er. Då får jag be kontrollrummet rulla bandet. Kungen är ett jävla as, jag får aldrig komma på hans kalas. Politiker ska äta skit, de snor bara det som är mitt. Jag får aldrig alla jävla svennar, deras arslen, deras jävla pengar. Ge dig mitt jobb så dödar jag dig. Dödar jag dig så dödar jag dig. Det här är bra TV. Ja, så säger vi ibland, lite slarvigt, vi som har fått privilegiet att arbeta med TV som vårt arbetsfält. Med bra TV menar vi nästan alltid TV som är äkta. Men vad är äkta? Ja, jag vet inte. Kanske det här. Ja, det är så att en nyhet för i år är också de här guldstjärnorna som veckans Achiever kommer få. Och veckans Achiever i det här programmet blir Tova Magnusson faktiskt. Fram med kortet, Tova.
Det är Tova som får guldstjärna igen. Det är faktiskt Patrik som får guldstjärna idag. Jag tar inte emot sånt där jävla kattvis skit. Och det ska du ha en guldstjärna för, Tova. Fram med tack kortet. Tack så mycket. Lina Pärnel får guldstjärna idag. Det här är faktiskt det sjätte programmet som Lina gör. Det är den sjätte annorlunda frisyren som hon har. Om man ska förklara vad veckans achiever är, Patrik, vad säger man att det är då? Det är ett nazistsystem. Man gör ett nazistsystem? Hierarkaliskt system. Veckans guldstjärna, veckans achiever till Lina Pärnel. Här, varsågod. Guldstjärna till Patrik. Till en dankman här. Jag måste säga någonting med substans också. Mm. Och det tycker jag du har gjort idag, Tova. Så jag öppnar här och tar fram en guldstjärna. Guldstjärnan går faktiskt idag till den panelmedlem som hade de bästa tre sakerna. Lina, får jag ditt kort? Guldstjärnan går idag faktiskt till Patrik Arve. Tack ska jag ha. Tack ska jag ha. Tova får ju veckans achiever. Tova Magnusson Norling. Tova Magnusson Norling. Säsongens achiever. Mm. Och vi har en delad andra plats där Patrik och Lina kommer med tre guldstjärnor var. Just det. Mm. Och ni ska få varsitt tröstpris. Patrik, vi börjar med dig. Oh. Värmeljus. Illa. Mm. Och Lina. Ja. Oh. Grattis så hemskt mycket. Tack så hemskt mycket. Ja. Jättegrattis. Och då ska vi dela ut första priset och det är en stor glädje för mig att säga verkligen grattis igen då, Tova. Säsongens achiever. Outstanding. Jag ska dela, du ska få här ett pris, första priset i den här tävlingen, säsongens achiever. Och ska visa här. Det är en resa för två till Röda havet i Egypten. Hotell ingår självklart. Och dessutom får ni bägge två ta dykcertifikat. Du ljuger. Ni kommer bo i Orgada i Egypten vid Röda havet. Och ni reser då med, du kan hålla upp här så jag kan se. Flying The fish. Flying Fish Travels. Fan vad starkt. Grattis Tova. Röda havet känner ni Patrik väl till? Men driver du med mig? Ja. Nej, det här är första priset. Jag måste ta det här på allvar. Det är helt otroligt. Röda havet är ju ett av världens mest populära resmål för dykare. Eller hur Patrik? Ja, jag är inte så intresserad av dykning. Nej. Jag är helt mållös faktiskt. Grattis, helt mållös. Ja, jag är helt otroligt. Jag nästan rodnar. Tova Magnusson Norling har vi också skådis, jobbar med teater. Mm. Precis. Ja. Har du något mer riktigt jobb vid sidan av? Nej, det där, nu kan vi fastna här känner jag. Och utveckla riktigt jobb och sen vad då? Vid sidan av? Ja. Nej, men det har du inte. Nej, jag har inte. Det, alltid, det här är det jobb jag gör. Det är väl ett riktigt jobb? Ja, ja det kan man ju säga. Ja, det måste jag. Men Patrik, vad tycker du är så här giltiga skäl för att komma för sent? Ja, det är ju till exempel om huset har brunnit. Ja, det kan vi säga att helt. Och brutit benet. Ja. Jag har en ganska jobbig grej som jag har dragits med de senaste åren. Det är att jag är lite överviktig. Jag har problem med bilringarna. Det kan man se på den här bilden. Får se. Okej, det är inte så farligt tycker inte jag. Nej, det är allting är relativt. Men sen då ser jag här, då går jag. Du har smala ben. Sen, då simmar jag här för att bli av med det, tror jag. Okej. Jag ska försöka tänka lite på vad jag äter, inte dricker så mycket Hawaii-drinkar och sånt. Hur långt simmade du då den gången? En kilometer. Det är rätt lågt. Tycker 40 jag är coola bilder. Mm. Ja, det var snygga bilder. Du kan inte heller ha tagit dem själva. Nej, det är en kompis som heter Sjökan som har tagit dem. Sjökan? Mm. Ja. Sjökvist kan det heta. Ja, men det var bra. Jag säger lycka till på allting. Det blir spännande. Vad är ditt mål? Vad är din idealvikt? 78 och nu är jag på 85,5. Är det så? Det kan vi följa med spänning. Bantar Patrik här i knästet kanske. Lite bantar på. Det blir skitspännande. Det är verkligen. Narren. Han som får oss att skratta. Att glömma vardagen. Men vad är det egentligen som får oss att skratta? Charlie Chaplin hade det. Helan och Halvan. Ja, och vår egen Robert Gustafsson. Själv tycker jag om när det inte blir för komplicerat. En rolig hatt. Ett bananskal. Eller någon som spelar full. Nej, kolla nu. För alldeles strax. Visst är det fint? Men hallå, fan, fattar du? Hur tror jag känner mig när du ska hålla på att dra åt uppmärksamheten och hålla på så där? Det kan jag aldrig få besök. Rune, det är för svaga grundidéer. Hör på vad jag säger, Rune. Du, lyd ett gott råd. Börja snegla på en annan bransch. Skola om det till något helt annat. Men jag kan inte gå omkring och känna skam hela livet. Vi lever på 90-talet nu. Det måste du ju förstå. Jag har mitt liv nu och du har ditt liv.
inte. Jag måste kunna få träffa mina vänner utan att du säger nej, det får du inte. Kan du inte se på filmen? Nej, men det kanske är för att du ligger på rygg, hörru. Får komma upp och sätta dig i soffan då om du kan. Ja, nej, jag vet att du inte kan, men när det är folk här, då kan du hålla på och spexa och göra mig till åtlöje. Nu får du fan ligga där på rygg då, jävla tönt. Du, ska du ta ut originalen i kopiatorn efter? Men kan jag få göra det här först? Jag försöker faktiskt sköta mitt jobb. Det märks inte. Vad sa du nu? Hörru, det där var dumt sagt tycker jag. Fräsch att du tog ut soporna här. Mm, tänk om jag hade tänkt att göra det om precis 2 minuter då. Charmtroll. Ja, ja, för det här är ju första gången någon någonsin har behövt tjata på dig om någonting, vän av ordning. Ja, men du får inte säga sådär, för då känner jag mig kränkt. Ja, men jag måste ju säga det som känns rätt för mig. Jo, ja, men du kan inte tala om för mig hurdan jag är. Däremot kan jag uppskatta om du talar om för mig hur du uppfattar att jag är. Nej, men fattar du vad jag menar? Ja, men snälla. Ja, men jag frågar, fattar du vad jag menar? Nej, förstår men, du hur jäkla trött jag är nej, på dig? Vill, nej, men du får skärpa till dig. Håll käften, ditt jävla åbäcke. Ja, fattar du fråga? Nej, men skit ner det då! Skit ner det! Häng av dig så tar vi en drink. Ja, ja, visst. Ja. Du, så håller du dig i skinnet där. Ja, jag håller dig. Ja, jag fattar dig. Herr Per. Hej, trevligt Per. Vad kul. Hur känner du jobben? Vi gick i samma klass på Sorbonne faktiskt. Jaha, förstår. Jag har känt honom hur länge som helst. Alltså. Vi gick i samma klass i låg- och mellanstadiet. Så. Men du, berätta vad gjorde din syster i Oslo? Vad ska du göra i sommar då? Ska du åka någonstans kanske? Du ska åka? Ja, men då skulle vi kunna åka tillsammans, eller hur? Det vore väl trevligt, va? För det är ju trevligt nu. Visst har vi trevligt? Jo, men inte du gift? Ja, gift och gift. Det vet man ju inte hur det blir med den saken. Nej, det är inte så farligt faktiskt. Hej då, mamma. Dags att gå. Hej då. Vadå, inte hej då, eller hur? Ja. Men utan på återseende, absolut. Kanske på tisdag kväll. Mm. Olle, vad fan höll du på med ikväll? Va? Vadå? Är du svartsjuk, eller? Förlåt. Vadå förlåt? Du är helt paranoid. Är du svartsjuk? Ulrika, välkommen. Andreas, varmt välkommen. Hej. Ja. Gummiskor, fula brallor, äcklig slips, halsklämlig som där. Vad uppklädd sa jag, eller hur? Nej, det är de. Hallå, stopp! Det där var väl inte så trevligt, eller hur? Vi har 3 damer här, de ska du ju hälsa på först såklart. Sen hälsar du på Staffan före de andra herrarna. För Staffan är reservofficer inom marinen. Damerna först, eller hur? Mm. Ja. Mm. Och nu är ju inte just den där någon damdrink, utan det är en herrdrink. Där har vi en damdrink. Ja, så blir det trevligt nu. Och så lilla blicken. Ja, nu skål. Ja, och så titta tillbaks med blicken. Ja, nu blir det trevligt. Mattias, hur gammal är du? Jag fyller 23. Mm, 23 år. Då borde du kunna skilja på höger och vänster hand, eller hur? Kniven i höger, gaffeln i vänster, eller hur? Mm. Ja, när du röstar till exempel. Tänk om du inte kan skilja på höger och vänster då, hur går det då? Sidan. Ja, men Per och Ulrika, det finns miljoner trevliga saker att prata om. Politik och elände, det kan man se på nyheterna. Nu äter vi middag, nu försöker vi ha trevligt. Där ska jag sitta. Fast det här är lite jag. Hörrni, jag ställer det här för att jag vill inte gärna ha det. Kan ni ta vad jag kan ställa här också, det är helt tungt. Så här får ni med bröd också, va? Här är i alla fall rekommendationsbrevet jag lovade skriva åt dig. Mm. Men vad är det här då? Ekonomibiträde, hur kul låter det? Vad är det för en jävla titel? Det får du väl ändra. Ja, men det är ju faktiskt ekonomibiträde du har varit här. Ja, men vadå? Kom igen. Vadå? Du får bjuda till lite. Det får du ändra. Det tycker jag. Du får ändra det. Det får du göra. Hallå, meny! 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 Hopp, hopp! Meny! Hallå! Hallå! Meny! Meny! Antingen så kanske cylindern är sned eller så kolvarna spricker eller vevaxeln. Säger du? Nej, vadå? Jag förstod att det var en vevstake som hade gått så jag lyfte bara topplocket. Sen så fräste jag ur cylindrarna och bytte grenrör. Skitenkelt.
Du, stopp! Hörru! Den här! Den här är äcklig, det var inte det här jag beställde. Det här tänkte jag... Tänkte inte jag betala för. Du får ta det här. Du får ta skiten. Tack, tack! Du får ta det här! Kom och ta det här! Ja. Vi tittar på godbitar ur den gångna säsongens knäset. Vi kommer med flera golden moments efter den här informationen. Aus, men knäset är tillbaka fortare än det tar för dig att säga kommunistjävel. Nej, men fy fasen. Biocheck, ZTV, 20.00 på torsdagar. Hajar du? Ah, kan vi ta bort det där sista? Välkomna tillbaka till Knäset special. Vi tittar på godbitar ur den gångna säsongens Knäset. Mitt namn är Carl Molinder och jag är en värd ikväll. Rulla bandet. Inse faktum. Tova, jag ska kolla en grej med dig nu. Du får inte bli sur nu eller något sånt där. Nej, kanske inte. Nej, men jag bara undrar, för ibland så när någon säger något roligt liksom. Då, så är det som att du bara grinar liksom. Nej, men att du och mascara ja, ja, just det. Men det är så lite ytliga tårkanaler. Nej, jag retar mig inte på men det. Men retar ni inte på sådana här som ska så här. Nej. De måste lära sig skratta så här. För att hur inte visa tänderna. För att om man visar tänderna så här. Så man skrattar som vanligt så här. Hos apor. Då är det värsta tecknet på aggressivitet. Så går man in i apburen utan att tänka sig för det. Och bara och skrattar på. Då blir aporna galna och biter ihjäl den bara. Jobbigt. Skratta bäst och skratta sist. Det har kommit ett kort särskilt till dig faktiskt, Patrik. Ett litet ett beundrarkort. Faktiskt. Och då så står det så här då. Patrik nämnde i knässet den 2 april att han inte kommer ihåg att någon skulle ha raggat på honom. Om jag såg dig ute på krogen och var lagom dragen så skulle jag ragga som fan på dig. För du är jävligt sexy. Och jag blir besviken om du går ner i vikt. Vad jobbigt att tycka att det är då. Det går då, Patrik. Och jag blir besviken. Lägg av då, Patrik. Och jag blir besviken om du går ner i vikt. Det passar dig och din röst. Helt lovely. Dregen. Vad är det för namn egentligen? Ja, det kan man. Jag vet faktiskt inte. Jag heter ju egentligen Andreas Tyrone Svensson. Patrik, bråkar du inte med din pappa också? Ja, typ som Dregen och hans morsa. Han säger alltid, du får göra som du vill. Men så fort om man gör en dödskallegaddning här. Som du har, så, sen, ja. Ovanligt dumt, grabben. Vi står och skriker till varandra, fast vi ändå polar liksom. Sen kan vi bara, ska du ha en. Men ska du fortsätta grogg? På det sättet? En grogg? Va? Ja. Ska du ha en grogg? De som är, kom in. Du ska vara med på mitt prick här. En picadol? Jag verkar vara en jävla... Och en flöjt? Och sån här har jag haft, som har försvunnit snören. Också. Och två röda snören? Då måste du lägga fram händerna på bordet. Så. Då ska jag... Nu är jag riktigt skraj. Jag är redan överraskad kan jag säga. Ja, men jag är skraj. Lägga dem runt så här. På båda? Ska vi flytta med några glas eller så det syns bra? Och sen måste du blunda nu. Jag? Ja, men gör det Arvid, samma inte. Blunda nu då, det är ju en överraskning för mig. Ska jag göra så här.
Vad är det som var trixen? Ja. Vad är det som var trixen? Varför gjorde du inte på Erik då? Vad var grejen med själva snören och ingenting? Jag överraskade mig att jag var så dum i huvudet så jag bara satt såhär med sitt på snören. Veckans uppgift handlade ju om hår, eller hur? Panelen har fått i uppgift att välja ut en peruk som man tycker är snygg. Han ser ut som Cher tycker jag i sina unga då. Dregen ser ut som Cher. Det är en annan som är artist som bara har ett namn. Som Dregen. Ja, som Kajo. Ska jag sätta på mig? Eller ska vi ta Patrik? Patrik, du ser jätteannorlunda ut faktiskt. Ja. Vad är tanken? Jag vet inte. Männens svar på Betty Page, tror jag. Ja. Jag hänger inte leven med Betty Page. Ja, det är en gammal pinuppa från 50-talet. Det här är en heter Carina Rydberg frisyr. Ja, det är det faktiskt. Carina Rydberg, hon författaren som är med som har kommit ut med en bok nu som handlar om riktiga saker. Säger till att, kan du please sign my guitar pleck? Fuck off! Så stannar jag till ett hotell för att hämta upp några snubbar. Ja. Då passar jag på att hoppa av och pissa i gränden lite. För jag var så jävla kissnär, jag druckit massa sprit i bilen. Då kommer det bara... Särsnabbt kommer två norska snutar med briller på natten och bara handklovar in i bilen. Ursäkta, det är värsta brottet i Norge att kissa. Tydligen, men det var en råjobbig grej. Ursäkta, det var inte mer än så här jobbigt inte i Sverige. Käften jävla svenne. Nej. Sen in på stationen. Bara, det här kanske blir lite jobbigt. Så här brallorna. Så tar de på sig gummihandskar. Åh nej. Töm fickorna. Men då, det gjorde de bara för retas. De var så här retstickade tydligen. För jag sitter fillingar och t-shirt i en cell. Sjukhusbelysning, iskallt, en fläkt som strömmar in så kall luft med. Så det fanns liksom madrasser och skit. Så var det bara betong och ett hål fyllt med hårstrån där man skulle bajsa och kissa. När jag var ute och cyklade på Odengatan och det blåser ganska mycket också. Så får jag en sån här riktig liksom slemmo. Och ska slämma av den så här bredvid. Och sen bara schwe så flyger den iväg på en snubbe som cyklar bakom mig. Nej. Folk brukar fråga mig, vad är egentligen hemligheten med ert program? Och då svarar jag alltid, knässetandan. Men vad är då knässetandan? Ja, det ska jag säga. Det kan vara ett skratt, en blick, kanske en kram. Helt enkelt känslor. Ja, jag kan ta en exempel när jag skulle se på video som polare. Så var det typ 5-6 personer som var där. Så kom jag in lite senare i filmen och ska sätta mig ner här bredvid. Så ska jag ta med jackan så här. Gör så här och råkar täcka bilden för en brud som är ganska känslig och sitter bredvid. Och sen känner man sig bort och så gör man en liten extra grej så här, gör rörelsen extra stor så... Sväljer du till henne? Ja, råkar komma så här. En armbåge i ansiktet. Och så bara... sitter hon så hela filmen. Så här. Hon är så här överkänslig. Hade det varit hennes kille då hade hon dödat honom. Men vi kände varandra så halvdåligt. Så bara, vadå börjar hon lipa? Ja, bara gråta. Sen så säger hon förlåt, vad du menar. Sitter hon så här hela filmen. Det var så här otroligt bek på en folkpark alltså Knäckebyhult eller någonting. Det var så här jättelite folk. Ett kist i tårdagsbarn, han bara kommer ut, intot går på liksom. Och så bara, springer ut så här, hoppar liksom över monitor. Men så slutar liksom scenen. Och bara dyker bara rakt ner i marken liksom. Folk bara, fan håller han på med liksom. Han såg liksom inte att det inte var någon scen bakom monitor. Eller du vet de här burkarna man har längst fram. Två gamla sångare. Teddy Bear. Nej, Skabainas. Och ett annat band. Det är så här glamrockarband. Och han har så här satängbrallor i neongrönt typ. Grön typ. Så bara kommer han upp på scenen, så ganska lågt i tak. hoppar rakt upp i taket. Svinor! Och så spricker brallorna upp så här till. Och så har han så här råjobbiga ifrån skillingar från 18-talet. Och så ska han ändå hålla igång i sitt loss. Under tiden han satt och pratade i telefon lyckades jag stoppa in en biljardboll i hans saxofon. När min kompis hade pratat klart och upptäckte vad som hade hänt blev han jättearg. Saxofonen är helt sabbad och min polare är fortfarande skitsur. Marie. Ja, Dregen. Det är ingen fara, tycker jag. För att saxofonen är ett skittöntigt instrument ändå. Så jag började köpa en elgitarr och börja rocka stenåt. Och sen var det säkert en biljard 8 kanske som åkte i. Men då är det bara coolt. Hej Erik Haag. Kan du inte sluta vara så tråkig? Du har ju ingen humor. Och så är du så långsam. Du måste få upp tempot lite. Alla vet vad programmet handlar om.
Du behöver inte förklara vad alla ämnen går ut på varje vecka. De av tittarna som inte vet fattar ändå rätt snabbt. Det är ju skitjobbigt och tar en massa tid, för din röst är så seg. Kan du hälsa Patrik Arve att han är roligast? Ja. Mm. Ta till dig lite kritik, va? Hälsningar Veronica Erhardsson. Jag vet att jag själv säger bananer istället för kronor och snubbe istället för kille. För att det smittar liksom Patrik. Så jag snubbe? Ja. Så här. Och jag bara, ja, men man kan bada där och så kan man bara gå hela vägen. För att visa att det var långt bort. Det har jag börjat med från dig. Det är så läskigt när du gör såna grejer så vet inte ens om det. Det är så tydligt. Men ni har inte börjat härma efter Patrik. Nej, det har ju märkt. Hittar du på dem själv då? Ja, just det. Sitter du hemma och repar in ett knubbe, ska jag börja säga. Knubbe, nej. Knubbe, nej. Knubbe, ja. Sven är bara upp. Den här gången tre saker jag ångrar att jag sagt i knässet. Tova Magnusson Norling. Tre saker jag ångrar att jag sagt i knässet. Tre saker jag ångrar att jag sagt i knässet. Nummer ett. Att jag hatar golden retriever. Det var ett för starkt ord. Jag tycker bara att de är vanligt mesiga hundar. Nummer två, att jag inte skulle rycka bort en nagel för 100 000. Det skulle jag ha kommit på, fast inte två naglar. Nummer tre, att jag i veckans brev sa till någon kille som hade petat ner någonting i någons saxofon att det var kul och fantasifullt och härligt att jag skulle fortsätta med det. Men det ångrar jag. Jag tycker att han ska peta i med urskiljning, liksom. Inte ha sönder saker hur som helst. Nej, det var lite oansvarigt kan man säga. Ja. Tack så mycket. Jag är ingen poet. Men jag har ändå gjort ett försök att uttrycka mina känslor inför det här programmet och de människor som varit med och skapat det. Hudlöst skratt i könets källare. Rister, skakar. Hudlöst skratt i könets källare. Rister, skakar. Wonderful, wonderful. Yeah, first. Väldigt stolt och tacksam att jag blev tillfrågad, för att man måste ju dra sitt strå till stacken hela tiden, så att säga. Jag kände i början folk var lite så här spända och avvaktande, du vet, det är många egon som är ute. Så kikar man lite på varandra, men sen så repar vi några gånger så satt det riktigt bra. Bille var ju fantastiskt. Några var inte lika roligt att se, inte för att man inte varit glatt återseende, men för att tiden inte har farit framåt som milt. Jonas Karlsson har jag inte träffat på hur länge som helst. Eva Röse, den där tidiga Christian-gänget har inte jag träffat på länge. Det var ju lite nervöst att träffa dem, för de är ju liksom ikoner. Jag och Olle hade ju ett fantastiskt möte. Vi har inte träffats på länge nu. Det var liksom ett återseende som nästan på ett vis vägde upp själva hela upplevelsen. Därför att det blev en sån känslogrej i hjärtat. Alla är väldigt snälla, förutom Johan Reng som är helt elak och skittaskig. Jag trodde han skulle vara jättesnäll, men han var ett jävla svin. En knässet family-känsla som inte går att byta ut mot en annan känsla på något sätt. Musik är ju faktiskt, man glömmer bort det, men det är det universella språket. Det går överallt. Och i ett sånt här läge så är ju det verkligen självklarhet, tycker jag. Ligger med, men du är med.
När vi är slut så tittar man fram och gärna så nära som är, inte närmare så, men ungefär så nära mycket. There comes a time when we heed a certain call, when the world must come together as one. There are people dying, oh, and it's time to lend a hand to life, the greatest gift of all. We can't go on pretending day by day someone somewhere will soon make a change. We are all a part of God's great big family, and the truth, you know, love is all we need. We are the world, we are the children, we are the ones who make a brighter day. There's a choice we're making, we're saving our own lives. It's true, we make a better day, just you and me. Well, send them your heart, so they know that someone cares, and their life will be stronger and free. As God has shown us by turning stone to bread, and so we all must lend a helping hand. We are the world, we are the children, we are the one who make a brighter day, so let's start giving. Make a better day with you and me. When you're down and out and there seems no hope at all, but if you can't believe the cruel me lie me fall, well, just realize that a change can only come when we stand together as one. We are the world, we are the children,
Vår tid är ute nu. Men om det är någonting jag tar med mig från den här våren så är det bilden av fyra människor som plötsligt i det mörker vi människor lever i en blixtrande evighetssekund ser varandra, hör varandra, skrattar tillsammans innan mörkret återsluts. Jag vill tacka för att ha fått dela de här minnena med er. Och i vårkvällens tystnad vill jag säga, vi ses någonstans, någon gång. Farväl. Goa Conny. Ja, vad är det Lennie? Du, förlåt så hemskt mycket om jag stör, men skulle inte du kunna hjälpa mig att räcka med min hammare? Du kan få låna min nya om du vill. Jag köpte en ny igår. Ja, jättetack, men den tror jag att du behöver själv. Jag kan ta min gamla. Ja, betal. Åh, otroligt vänligt. Jag bugar och bockar. Puss och kram. Knesset presenterades av Fisherman's Friend.